Hallå er allihop! Vi på Finly finns till för att underlätta för verksamheter i byggbranschen så att ni snabbt och enkelt får full koll på era jobb och era projekt. Och det är självklart bra för de som sitter på kontoret. Men det som är så fantastiskt med Finly är att vi lägger minst lika stor vikt vid att ni som är ute i fält och faktiskt gör jobben tycker att det är lika enkelt och användbart. Och nu ska ni få se Finly på 3 minuter. Finly är ett molnbaserat projekthanteringsverktyg och finns tillgängligt både på webben och som app i telefonen. Och när du sitter vid datorn så får du full kontroll på flödet från ivägskickad offert, rapporter, bilder och checklistor på jobb hela vägen till ett färdigt fakturaunderlag. Och med Finly kan du skapa offertmallar och följa statusen på varje offert i realtid. Vi har smidigare alternativ för hur man jobbar med både stora och små jobb. Där det blir upp till dig hur mycket detaljer du vill lägga till och vilken struktur du vill ha. Och material är ofta viktigt också och vi har lösningar för hur du kan jobba både med leverantörsfaktur och EDI och på så sätt kan styra din prissättning på ett tydligt sätt med stora valmöjligheter. Och med Finlys app så kan du skapa upp jobben vilket du skickar ut till de som ska utföra dem så att de kan fylla i sina appar och allt de sen rapporterar kan du få en ekonomisk överblick över och sen skicka det till fakturering. Och som om inte det vore nog så kan du med vår kalender enkelt överblicka dina jobb och justera dem efter både tid och personal, vilket direkt återspeglas i appen. Smart, va? Så det var webben. Nu tänker jag att vi tar oss en titt på appen. Häng med. Om du är ute i fält och gör jobben, ja men då är Finlys app din bästa vän. För här kan du enkelt orientera dig bland dina olika jobb som du ska utföra och även se statusen på dem. Och Finly ger dig också en vägbeskrivning till jobben så att du enkelt vet hur du tar dig dit. Och på varje jobb kan du rapportera tid, resa och utgifter, ta bilder som loggas med plats, fylla i alla möjliga typer av checklistor och ta del av ritningar och dokument som skickats från kontoret. Tänk vad gött att kunna få egenkontroller och skyddsronder signerade direkt i telefonen. Och skulle du glömma att rapportera din tid kan Finly automatiskt påminna dig med notiser. Har du behovet av en personalliggare, då finns det i Finly också. Och visst hade det varit skönt att kunna skapa upp jobb och kunder direkt i telefon också. Det fixar vi. Och på så sätt så slipper vi att allt för mycket tid måste spenderas på kontoret, utan istället kan vi styra det direkt när vi är ute i fält. Så där har ni Finly och vad vi sysslar med. Och självklart så fungerar företag även i byggbranschen på väldigt olika sätt. Ofta så ligger ju tjusningen i detaljerna. Så ta ett demo med oss så kan vi berätta ännu mer. Allt gott, så hörs vi.